Hej Kevin och välkommen! Imorgon tar vi oss an ligatrean IFK Norrköping på bortaplan. Hur går tankarna inför matchen? De går på att vi ska vara väl förberedda och se till att, att matchen blir på vår premisser. Du hade ju en ganska galen match mot Hammarby nu senast. Du har även visat på ganska skickliga räddningar under säsongens gång. Känner du själv att du är i en väldigt bra formkurva just nu, eller är det bara att självförtroendet ligger var det ligger? Ja, det tycker jag mer. Självförtroendet ligger i och med att laget gör det extremt bra. Så jag känner mig trygg och jag har det gött. Och det hoppas jag synes i min prestationer tillsammans med laget. Så nej, jag mår bra och laget mår bra, så det är bara att fortsätta. Det är jättekul att vara tillbaka. Det är aldrig roligt att vara avstängd. Det känns som att vi är på gång och har alla chanser i världen imorgon att kunna ta 3 poäng. Vi har jobbat väldigt hårt för varandra och för det här. Liksom. Vi drog igång i januari med mycket nya saker. Och det har väl tagit sin tid och vi har fortfarande trott på det. Sen så är det, som du säger, ja, vi har en bra streak nu, men det är en bra bit kvar av året. Så att, förhoppningsvis kan vi fortsätta på det och ta ännu mer poäng. Elfsborg är nu obesegrade på 5 matcher. Vad tror du själv har varit den huvudsakliga nyckeln till just denna positiva formkurvan? Det är våra principer. Vi sätter våra principer varje dag på träning. Tränar vi stenhårt som alla andra också, men vi har fasta principer i vårt spel och de tycker vi har höjt på träning, och det gör att det blir mycket enklare i matchen också. Så vi är målinriktade och vi är väldigt sugna på att göra en bra sista halva del av säsongen. Så ja, målrättet och fokus.